Kom igen kameran, du kan där. Varför är folk så opepp? Men jag kan inte peppa riktigt, jag har ont i skallarna. Så jag får göra såhär. Heja! Come on! Jag har lite ont i tårna så jag får göra hälarna. Men det är runt i tänderna. Jag tycker inte att det kan räknas att dansa om man håller på att ta av sig skor. Det är inte så mycket, hörni. Nej.